som har Jonas Beijer klättrande på ryggen utan att få frispark. Och istället är det Mikkel Ishak som rycker sig åt ett friläge och rullar in 1-0 för Anders. Ja, det är en riktigt skicklig spelare, Mikkel Ishak. Det var ju därför han tillhörde den svenska U21 EM-truppen också, för detta assyriska. 0-1 noterar vi i minut 18. Mikkel Ishak. Svensk målskytt då. Randers sårar Göteborg. Oskar Kindlund i djupled. Så Göteborg i underläge. Ska man åka på? Det är ju alldeles för tidigt att säga det, men det är klart att det har man gått obesegrad.